Och stoppar in i ett 220-uttag i väggen, så smäller de görhäftigt. Jag har några stycken i fickan här så vi kan prova lite senare. Sådana grejer lärde du mig. Ja. Vi stannar på dansgolvet, ser ni behöver inte gå där.
och gräv. På med bössa och briller och gräv vidare. Det här är varken simulering eller dataspel. Det här är en riktig dogfight. Han är händig för oss alla, nödvändig, någon som har hand om ljuset. När julen kommer om man ska tända huset, far till båten så fort han hinner. Men jag vet när jag dör